Jag ska introducera Ola. Ola är ju vår projektledare och dens pappan till det här programmet. Han är konstnär och också aktiv i konstnärens riksorganisation, men har startat, var det Nyköping eller Norrköping? Det får du chansen att berätta nu. Varsågoda. Det startade faktiskt i Nyköping någon tid, och det kommer jag komma fram till. Vi kommer göra lite mer historik senare i programmet här, efter vår lilla paus som finns. Men ja, jag är alltså bildkonstnär och från grunden. Men nu är det inte jag som ska vara i fokus, utan nu är det Karin som... Vi gör det tillsammans. Okej. Men Karin, du är ju nationell samordnare för Icon i Sverige. Men vad är då Icon och fristadsprogrammet? Ja, för det är det. Man benämner ofta det med fristad eller fristadsprogrammet. Stockholm är fristad, men vad är det? Vad innebär det? Och det går ut på att de som kallar sig fristad i Sverige idag är medlemmar i en organisation som heter Icon. Stockholm har fristad, det är väl 20 år, fast 10 år som medlem med Icon, 20 år totalt, och då gett skydd till en behövande författare eller skribent. Uppsala har varit 10, Växjö har varit 5. Men resten av de ungefär 20 fristäderna i Sverige har bara varit medlemmar de senaste 5 åren. Så det har vuxit väldigt fort. 2012 så var det 5 fristäder och nu är vi 25. Så det finns ett stort intresse av att vilja bli fristad för en förföljd konstnär eller författare eller skribent runt om i Sverige. Men organisationen Icon har sitt säte i Norge, i Stavanger. Men det finns alltså, det finns städer som står på kö för att bli det i Sverige, eller? Ja, det är fortfarande kö. Sekretariatet i Stavanger är väldigt litet, det är 5 personer. Och de behandlar ju både ansökningar om att bli fristäder, men också har de en enorm ansökan från framförallt journalister och skribenter som behöver komma ut från sina länder. Och de som söker sig till Icon är liksom hela skalan från det att man är censurerad, man kan inte jobba som yrkesverksam konstnär eller författare, till det att man faktiskt är under liksom tortyr i fängelse eller sådär. Så att det är hela skalan. Icon liksom tar emot ansökningar från hela den skalan, så att säga. Men som sökande till Icon, då ska man vara på plats i hemlandet eller i närområdet? Ja, precis. Man kan inte vara här i Sverige och söka till en fristad i Sverige, utan man behöver vara i sitt hemland eller i ett tredje land. Men vi har ju pratat en del innan, och ett flertal av de här fristadsförfattarna, de söker ju då asyl i Sverige efter sin, vad ska man säga, stipendietid. Men hur skulle då de här kunna hjälpas av konsten att delta, eller ett större nätverk? Ja, alltså efter fristadsperioden är slut, den är som sagt 2 år, så har man 3 val, kan man säga, som fristadskonstnär. Vi säger fristadskonstnär, det är lättast, vi tar det hela spannet. Antingen kan man söka om uppehållstillstånd via arbete, det vill säga permanent uppehållstillstånd. Och då ska man visa att man har en inkomst och man kan försörja sig under det närmsta året som kommer. Kan man inte det, för att man kanske inte är i skick att arbeta eller liksom av andra skäl och har asylskäl, då söker man asyl. Och det är precis på samma grunder som vem som helst som söker asyl här i Sverige. Och samma process, och man hamnar på samma boenden och allt det här. Eller det tredje är att man kan åka hem till sitt hemland till exempel. Det kanske har lugnat ner sig. Vi måste ju komma ihåg att majoriteten av de här människorna som söker fristad är ju väldigt aktiva röster i sina hemländer. Det är de som skapar opinion, det är de som liksom driver förändring framåt. Det är inte av liksom fri vilja, eller för att säga, som de söker sig någon annanstans, utan de vill ju fortsätta att skapa förändring i sina hemländer. Men av olika skäl så kan man inte det. Men till exempel Svetlana Alexievich, som ni kanske känner till, vann Nobelpriset 2 år sedan. Va? Där borde jag kunna. Hon hade fristad i Göteborg 2008-2010, men nu är hon ju tillbaka i sitt hemland. Men om man kollar generellt i Sverige, så majoriteten söker om uppehållstillstånd via arbete här och får det. Några söker asyl, och sen en minoritet, eller vad heter det, minoritet, en liten del åker till ett tredje land eller hem igen. Men hur de kan underlätta att konstnärerna delta? Ja. Väldigt mycket.
faktiskt. För att det man behöver är, man får ju den här koordinatorn som ska vara behjälplig i att om man vill arbeta eller utbildning eller nätverk och kontakter. Men det behövs ju fler. Och fristadsnätverket är ju inte bara städerna i Sverige, utan det är även alla intresse- och kulturorganisationer som stöttar det här nätverket. Det är KRO, det är Reporter utan gränser, det är Svenska PEN, Sveriges författarförbundet och liknande organisationer som ger nätverk till de aktörer som är här. Och Konstnärerna Delta har ju blivit en ganska viktig sån aktör. Och jag är väldigt glad att ni ska gå nationellt snart. För att det behövs verkligen. Det kan man se. I Växjö som är fristad sedan 2012 finns det en verksamhet som heter Friordets hus som har inspirerats just av er och skapat ett korttidsresidens för nyanlända kulturarbetare i regionen. Eller skribenter ska jag säga. Så det finns verkligen ett behov av det. Ja, men vad ser du då för egentligen fördelar och vad man egentligen kan bygga vidare på det här samarbetet och samverkan nu när vi försöker komma ut nationellt? Och precis som ni jobbar ju redan nationellt, men ni jobbar mer, ska man säga, kommunalt, vi jobbar mer regionerna. Men hur ser du att vi då kompletterar varandra på den här? Men det är väl två saker. Jag lyssnade på ni som pratade först här i programmet. Ni sa just det här att man får en kollega, man kommer helt ny, man vet ingenting, man vet inte hur det funkar, man vet inte var man kan få jobb någonstans. Och det är de delarna som är jätteviktiga. Och sen så vet jag att flera regioner i Sverige börjar titta nu på hur man kan stötta de kommuner som är fristäder. Att man, alltså regionerna vill ta ett större ansvar med att stötta nyanlända kulturarbetare. Och fristäderna vill också arbeta för fler, inte bara för den fristadskonstnären som är i staden, utan man vill liksom koppla på för alla medborgare som är i den staden som man är i. Men har du några exempel egentligen där det här då, de här projekten har gett resultat och egentligen vi har gett nätverk till deltagare i fristadsprogrammet? Ja, jag vet när jag har hjälpt Stockholm ganska mycket. Men som sagt, ja, du sa ju det lite tidigt, men det som är i Växjö har just varit rakt av tack vare Konsten att delta. Att man har sett att det finns ett behov av fler nyanlända skriventer att få hjälp av en koordinator, hjälp med nätverk, allt det här. Så det är väl den mest konkreta skillnaden ni har gjort, kan jag väl säga. Och jag kan ju nämna ett. Vi har ju faktiskt i projektet så har vi en kille från Iran. Eller ursprungligen från Afghanistan, men som är född i Iran. Som bodde i Flen först, men flyttade sen till ett asylboende i Vingåker. Och Vingåker är en väldigt, väldigt liten kommun. Och han var då ensam och pratade persiska i det här nätverket. Men då hade jag faktiskt kontakt med Karin och med Icon och fick veta att det i Karlstad fanns en fristadsförfattare som var från Afghanistan. Så det här är också sådana här växelverkan som egentligen de här projekten kan ge varandra. Det här att i och med att vi håller på med det här projektet så pass länge så har vi kontakt med olika språkgrupper. Så där skulle vi också kunna sätta varandra i kontakt med de som är verksamma här i landet. Ja, men precis. Som bara senaste veckan så frågade jag Ola om hjälp. Vi har en rysk musiker i Sandviken som är fristad. Och jag har, eller i nätverket så finns det inte jättebra upparbetade musiknätverk än. För att det är fortfarande ganska nytt med att det har kommit musiker. Det har varit primärt journalister, författare. Och då hörde jag med Ola och bara, har kanske ni något nätverk som han skulle kunna ta del av? Och du skulle liksom undersöka saken på det sättet. Han har faktiskt kontaktat mig. Det är så att han är ju punkare. En rysk punkare som har kommit hit. Och det visar sig för att jag spelar i två punkband själv. Och har en sångare i bandet som har egna förlag och ett poet. Så att vi har satt honom i kontakt redan som det ser ut. Och vart det här kommer leda till, det vet vi inte än.
Men det är ju det, Sverige är inte så stort som man kan tro, och att ha de här nätverks eller tillfällena att träffas, det som ni gör med de här regionala kulturträffarna, sådana här möten, det är det som leder någon vart, för att alla känner nästan alla, eller hur jag vill säga, jag vet inte, men man kan alltid höra av sig. Och fristäderna, alla fristäder har inte ett kulturhus som det här, eller Göteborg eller Malmö där man har resten av Europa. Många fristäder är väldigt små, och det är kanske en koordinator som jobbar väldigt ensamt, men den kan koppla upp sig på det nationella nätverket och konstnärens deltagsnätverk och Bort utan gränser och PEN och allt det här, och då klarar man sig ganska bra. Så långa resvägar är det inte här i Sverige. Men vart, du säger att de finns på väldigt små kommuner, vart finns då de här fristadsförfattarna, vart finns de verksamma och hur blir de egentligen synliga i det svenska samhället? Ja, det är det som är frågan. Det är det vi gör tillsammans. Nej, men genom koordinatorn som fristadskonstnärerna har i varje stad så blir de ju inbjudna oftast. Alltså, man måste inte jobba om man är fristadsförfattare. När kommer man hit till Sverige så är det helt och hållet på ens egna villkor. Vill man liksom vara i fred, bara jobba med sitt skrivande eller återhämta sig eller bygga nätverk på något annat sätt, så kan man göra det. Men de som vill vara publika, offentliga, jobba, det är då vi i resten av nätverket måste hjälpa till. Så att i kommunerna som är fristäder, där blir de oftast med på alla kommunala kulturaktiviteter. Man försöker sprida det i regionen. Man försöker hitta jobb på lite olika sätt. Men ni vet hur kulturarbete är. Det är projekt som man hoppar på lite här och där. Så det krävs ganska många aktörer som hjälper till. Där går tid ut. Ja, faktiskt. Tack. Vi får tacka Karin. Och vi hoppas på ett fruktbart samarbete. Ja, verkligen. Kom nu då. Ska också få vår tidning.